Hej, jag känner mig jättetöntig. Det var så länge sedan jag gjorde en videoblogg, framförallt eftersom att jag inte bloggar längre. Men jag fick lite feeling, säger man så ens? Ja, i alla fall. Jag fick lite feeling. Kände att, ja, varför inte göra lite uppdatering typ. Så jag har ställt upp kameran här på ett väldigt snyggt stativ typ. Och ja, som ni ser sitter jag i min säng. Sitter så här och tittar på lite Dr. Phil i vanlig ordning, och mitt rum är ju väldigt stökigt just nu. Ska vi se, så där. Emma brukar egentligen komma hem på söndagar, men jag och Tobias har gjort om lite i hur vi har vårdnaden om henne. Så att han har henne någon dag extra nu, så att han lämnar henne då på förskolan imorgon. Istället kan vara ganska skönt, så slipper jag behöva gå upp jättetid på morgonen. Får jag lite sovmorgon typ. Vad är det jag ska uppdatera om då? Min helg har varit lugn, varit bra. I fredags kom Linda över hit och vi drack lite vin. Så kanske hon gick hem vid 12 eller något. Och sen så igår så övningskörde jag lite med mamma. Jag börjar övningsköra nu väldigt mycket och det går bra. Förhoppningsvis innan årets slut så är mitt körkort. Och efter det så kom Nelly hit vid, kan ha varit 8:30 någonting, skulle också dricka lite vin. Och så är jag uppe mitt i en historia. Och så kollar jag mot henne så bara, hon somnat. Så roliga båda historier. Nej då, men alltså hon somnade typ vid 11. Så jag bara, jaha, vad fan ska jag göra nu då? Så jag gick ut och typ tog en cigg och sen så tänkte jag att, jag ska bara lägga mig och vila jag också, så väcker jag henne vid 12. Men så vaknade jag 4:30 i morse. Så det var roligt. Drack lite, det blev lite såhär oväntad slumber party typ. Eller vad ska jag säga, slumber party. Ja, nej, och så vaknade vi igen då vid 8 i morse. Så satt vi och snackade lite, sen så gick hon hem. Ursäkta. Ätit mat. Och så, och apropå det så är jag hungrig igen, så att ja, vi får följa med mig till köket. Så. Så där, så kan jag stå. Så. Ja, jag tänkte göra lite mat, jag är jättehungrig, så att vi får följa med. Det här blir typ en skittöntig videoblogg. Och jag har pyjamas på mig. Haft det hela dagen. Orkar inte. Nu är klockan är typ 9. Men jag är som sagt hungrig, så att det blir mat. Jag är så hungrig, ge mig någonting gott. Fan. Ja. Det är potatis och kött. Men det är skal på potatisen, så att det kommer att vara tid. Sådär, det där kommer ta ett tag, så att jag vet inte riktigt vad vi ska hitta på, eller vad jag ska hitta på typ. Kan vi se hur Emmas rum ser ut? Har inte varit sagt, det var länge sedan. Oj, här var det också stökigt. Alltså gud, ni tror ju typ att jag är värsta. Ja, men här är Emmas garderob i alla fall då. Hon har väldigt mycket kläder. Men det är kul det med. Och där är då hennes rum. Stökigt som ett badrum ska vara, tycker jag, i och för sig. Men ja, Emmas nya grej som hon har för sig, det är att se att hon har en spagris här. Som hon fått av Nina när hon fyller år. Hon har blivit lite så här pengakåt typ, hör jag på att säga. När hon vill ta pengar. Och så lägger hon dem där och så ska hon ta, ska jag bara dra ner så. Så ska hon ta pengar och köpa godis för det. Och då går hon runt med den här barnvagnen. Med den här dockan i den, då är det hennes bebis. Och så går hon runt med den och så säger hon, hej då mamma, nu ska jag gå och köpa godis. Och så brukar man på sig den lilla featherboa. Sådär då. Så här står jag i mitt lilla kök då. Och ja, väntar på att maten ska bli klar. Men jag är sugen på någonting. Jag är jättesugen på något sött. Vi åt upp allt godis igår och så kräktes upp det i morse också. Oj.
Ja, som jag sa, jag kläcktes upp godiset, men det var för att jag vaknade vid men 4:30, som jag sa tidigare, och mådde jätteilla. Jättekonstigt, för jag drack i princip ingenting igår när Nelly var här, som att hon somnade så himla tidigt, eller vi båda gjorde det, så att jag vet inte riktigt vad det var. Så att, I don't know. Nej, jag heter Jan och Lingon sitter, jo. Lingonsylt är typ det bästa ever. Och som ni ser så har jag gått upp i vikt. Har ju den här lite ett ryskt känn, sådär. Inget jag faktiskt stör mig vid. Det var ju när jag gav tillsammans med Lukas som jag gick upp typ särgårdskilon eller något. Men liksom när man träffar någon då är det mycket godis och sånt där. Varför vet jag inte, det var på om vi lyxar till det. Något. Men ja, så att jag hade en väldigt... vad heter det? Osund period. Jag var tillsammans med honom. Och de kilorna var svårt att gå ner. Ah! Det här var inte klart än alltså. När kommer det ha sån tid? Jag vet inte riktigt vad man säger en sån här video, men jag menar, oj, gud vad äckligt. Batteriet dog när jag spelade in i köket, när jag värmde upp min väldigt, väldigt, väldigt intressanta mat för er att se liksom. Så att den är uppäten, sådär. Så. I alla fall, som sagt, jag fick ju lite så här känsla, så här lite feeling att göra en video, en vlogg liksom. Och jag tycker ju att det är, som sagt, jag tycker inte det är så kul att sitta och blogga längre, alltså via skrift. Ja, men så här, tycker det. Och jag tänkte fråga, för jag kommer lägga ut det på bloggen och se om det är fortfarande någon som läser. Och ni får jättegärna ställa frågor till mig om det är någonting ni vill att jag ska prata om eller ta upp. Eller om någon frågor, om man kan ha en liten frågestund typ. Det var länge sedan. Och sådär. Jag är inte, när man kollar på mycket så här YouTube-vloggare liksom, så är det mycket skönhet och det är mycket... ja, men smink och det är resor och det är väldigt så här ytligt liksom. Jag tänkte väl typ om jag ska fortsätta med det här så är det väl mer att jag kommer nog bara sitta och... ja, men inte vet jag vet inte riktigt vad min nisch är. Alltså sådär. Det är väl mer att det jag kan komma på nu, det är ju att jag har mycket kunskap inom det psykiatriska liksom. Alltså måendet och själ och allt det där. Alltså det är väl mycket det jag kommer ha lite inriktning på. Det kanske inte är super super kul. Men ja. Och så kommer jag kanske försöka lägga upp lite videos lite mer från vardagen. Lite på mig och Emma kanske. Alltså att jag blandar lite sådär. Så det kommer vara, jag kommer inte ha någon speciell nisch tror jag. Alltså jag vill testa den här YouTube-grejen bara för att, ja, det är väldigt populärt nu och sådär. Alltså. Ursäkta. Men som sagt, är det någonting som ni vill att jag ska prata om eller ta upp, eller har ni några frågor som ni vill svara på, så säg bara till. Så ska jag göra mitt bästa. Jag kommer nog lägga upp videos ändå. Försöka ha typ något tema på det eller någonting. Tänkte kanske, för nu har jag ju börjat min DBT, vad fan heter det? DBT-grej, alltså som att jag har ju borderline ju. Som ni vet så har jag börjat gå i DBT, så nu ska jag börja gå i grupp och sådär, jag vet inte riktigt vad det innebär och sådär, så det är kanske någonting jag kommer att prata om min borderline är för mig och min ADHD och sådär, mina ätstörningar typ, så jag vet inte, det är skitdeppigt, men jag menar som sagt, på YouTube nu så är det väldigt mycket skönhet och det är väldigt mycket sånt. Och det känns som att folk kanske skulle vilja ha någon som man kan relatera till om man mår dåligt eller något. I don't know. Ja, hoppas ni förstår grejen i alla fall. Känner jag att jag svamlar lite grann. Så jag ska väl sluta nu och det här blev jättedåligt.
Jag kommer nog aldrig bli en professionell, duktig vloggare ever, utan det är mer tidsfördriv, att det är kul och sådär, att det är roligt att göra något och nå ut lite till er. Ja. Nej, men nästa gång så lär ni väl se vem med lite mer svink, antar jag, som sagt. Världsörs finner hör och typ hör ser för jävlig ut. Ja, sitter i pyjamas i ett stökigt rum liksom. Men det här är lite jag. Nej, okej, jag lever inte i skit. Men det här är väl lite, det ni ser nu är ju lite så jag ser ut typ jämt. Inte för jag går runt i pyjamas. Ja, men ni fattar. Jag är inte jätte... Ja. Nej, nu börjar jag bara sluddra. Men ni får höra så jättebra, så hoppas jag att ni i alla fall tycker att det här verkar vara en bra idé, att jag börjar med lite mer vloggar. Och som sagt, är det någonting, frågor eller ni vill, något ni vill att jag ska ta upp, så skriv det, så kommer jag nog göra det. Ha det så bra, hejdå!